i reklamsamarbete med pandai.se. Visste du att jag och Tom har vår egna merch på pandai.se? Det finns nyckelringar, kepsar, tröjor och mycket mer. Okej nu allihopa, jag står precis utanför gymmet. Jag tänkte att jag skulle träna lite idag. Jag har precis köpt ett nytt gymkort i en höst. Vi måste komma igång helt enkelt. Dock så har jag ju faktiskt inte köpt några gymkläder. Det borde jag faktiskt göra. Det är inte så fräscht att kanske gymma i de här kläderna. Vad tänkte jag på egentligen? Jag tänkte att jag skulle försöka boxa lite. Alltså det kanske inte är riktigt min grej. Och köra lite armlyft också. Eller vad heter det här? Jag vet inte riktigt vad det heter. I alla fall, det är jobbigt att träna. Men man mår bra av det sen, jag lovar. Så det är viktigt att ni också är ute och rör på er, oavsett om ni går till skolan eller om ni spelar fotboll, innebandy eller vad som helst. Det är alltid kul att få röra på sig, för man känner sig så mycket bättre. I alla fall, jag ska ta och springa lite på det här springbandet också. Alltså, så gulligt. Jag gillar det här. Alltså, varför springer jag som jag gör? Oj, oj, oj. Nu vart jag riktigt, riktigt trött. Ni ser ni det, eller? Okej. Jag tror att jag måste hem och duscha. Alltså, jag ser så himla slut ut. Ja, vi tar och åker hem. Åh, vänta. Innan vi åker hem. Vi måste gå in och shoppa lite mat också på supermarketen. Så vi tar väl en liten kundvagn. Alltså gud vad segt jag går nu när jag är så trött efter träningen. Vi måste ha lite bönor. Oh nej. Jag skulle egentligen så behöva... Vi köper lite chips. Och äpple. Så tar vi och checkar ut och slänger in det här i bilen. Okej, det är bara gasa hem nu då. Alltså det blir så mörkt tidigt nu på kvällarna. Okej, visst klockan är 20:20, men alltså det blir så snabbt tidigt. Och jag börjar faktiskt bli lite hungrig, så jag tänker mig att vi försöker åka hem så fort som möjligt och laga lite mat. Man blir alltid hungrig när man har tränat. Så vi ska se. Stanna här i korset. Förresten, ni får gärna skriva ner i kommentarsfältet. Vad är eran favoritmat? Det får ni gärna skriva. Perfekt! Okej, jag ska kolla. Har vi fått någon post idag ens? Har vi fått det? Vi ska väl se här då. Ingen post idag. Vi tar och stänger här, tänker jag. Så ska vi springa in i vårt kök och... Vänta här nu. Vad? Det är öppet. Jag vet inte varför, men ytterdörren är öppen. Sara? Tommy? Hörde ni det där? Det lät som att det var något porslin som slog i golvet. Sara, är du hemma? Hallå? Okej, alltså... Får smyga runt här. Alltså nu börjar jag bli lite nervös. Nej. Ingen på toaletten. Okej. Vad kan det... Det lät inte som... Sara inte hemma. Nej, det är hon inte. Okej. Vad är det som händer? Vad är det som händer egentligen? Jag förstår ingenting. Vänta, vi kollar om vi ser någonting ute på gården. Nej, jag ser inte ner heller. Okej. Jag vet inte. Alltså det här börjar... Hörde ni det där ljudet igen? Har vi en inbrottstjuv här? Åh nej, jag blir lite rädd nu. Vad kan det vara för någonting? Ser ni där ute? Det är någon som står där ute. Ser ni, det rör sig till och med i buskarna. Titta, det är någon som står där ute. Är det en inbrottstjuv som har tagits in till vårat hus? Oh my god, jag vet inte om jag måste ringa konstapel Per eller någonting. Jag blir så nervös, jag måste ta en portion hotdog. Jag börjar bli så himla nervös. Ska vi gå ut? Alltså vi måste ju ha någonting att försvara oss med.
Jag vet inte om jag har någonting att försvara mig med. Oh, ja, vi tar ett paraply. Vi har den och kan vi kan försvara oss med den. Så går vi och frågar personen vem det här nu är. Hon står fortfarande där och håller på i rabatten. Vad gör hon för någonting? Okej, ska vi gå fram och kolla? Ursäkta! Ursäkta, vad? Nej men hej, hej! Vad gör du här? Jo men jag har ju blivit skickad hit av Tomo. Jag ska ju fixa i din rabatt. Han tyckte att det behövdes vattna och rensa lite ogräs. Så jag har varit här under dagen och fixat lite. Aha, oj. Alltså du, vet du, jag trodde du var en inbrottstjuv. Ja, nej, absolut inte. Men vadå, hur kom du in? Men Tommy var hit och släppte in mig. Jaha, oj. Men gud vad fint du har gjort här. Ja, men visst är det. Och du har så fina tulpaner. Jag tycker de är så vackra. Ja, de är jättefina. Och du har ju verkligen vattnat och gjort det jättefint. Ja. Förresten, vad heter du för någonting? Men jag heter Cornelia. Jasså, gör det. Ja. Men hej Cornelia, tack så mycket för att du gillar att göra min trädgård. Ja men absolut, jag älskar ju allt som har med blommor att göra. Du, klockan är rätt mycket. Är inte du lite hungrig? Ska vi ta någonting i köket? Jag är verkligen utsvulten. Jag glömde min matlåda hemma. Jaha, oj då. Då är det bäst att vi går in och käkar lite. Vad gillar du att äta för mat? Åh, jag älskar allt. Kanske inte ärtsoppa, men allt annat. Okej, vi ska se vad vi kan hitta för någonting. Vad har jag för någonting? Vi kan laga någonting då. Vad vill vi ha för någonting? Åh, det här blir svårt. Ska vi köra hamburgare? Åh, pizza. Gillar du pizza? Absolut. Okej, då fixar vi pizza. Vi ska se, vi ska baka. Här kan vi kavla. Oh, okej, där. Kavla där. Vad brukar du annars göra på dagarna? Tycker jag jättemycket om att vara på gymmet. Aha. Ja. Tycker om att shoppa. Och baka. Men gud vad roligt, var bor du någonstans i Blocksberg då? Jag tror det heter Riverside, för jag är helt nyinflyttad, men jag är helt osäker. Jag hittar inte alls. Det tog så lång tid att hitta till ditt hus idag. Jaså, pizzan är snart klar, den är i ugnen nu. Åh, det här ska bli så gott. Ja men verkligen. Jag hoppas du gillar pepperoni pizza. Ja men det gör jag älskar det. Vad vill du ha för någonting att dricka förresten? Har du saft eller någon läsk? Vi ska kolla här. Snabb orange juice, vad tror du om det? Ja, perfekt. Okej, då ställer jag ut den här. Varsågod. Nu är den klar. Okej. Åh, vad gott det luktar. Det luktar verkligen så gott. Ja, precis. Jag tar en portion här. Alltså... Åh, jag där! Och jag har precis varit och tränat faktiskt och jag är superduper hungrig. Åh, gud, tack så mycket för pizzan. Men det börjar bli så sent. Ja, det börjar det. Ja, alltså jag skulle behöva åka hem så jag tror att jag måste kila alltså. Ja, det förstår jag. Du behöver kanske upp och jobba imorgon. Ja, absolut. Sen ska jag till gymmet en sväng också. Ja, men då så. Då syns vi då. Ja, men det gör vi. Nu ska vi bara se om jag hittar ut här. Jag får försöka. Ah, titta. Här. Nej. Nej, ut här. Här. Här kan jag komma ut. Ja, men då. Perfekt. Oj, nej, jag fastnade nästan. Så. Ja, men då så. Ja, det gör vi. Vi ses kanske på gymmet då. Ja, men det gör vi. Ja, bra det. Hej då! Alltså så himla trevlig tjej hon, den här Cornelia. Hon får faktiskt komma hit och hjälpa mig i trädgården mer gånger tycker jag. Faktum är att den här höga häcken skulle vi faktiskt behöva hjälp med att ta bort. Nu när Tomo var så himla snäll och skickade någon som kunde det här med trädgård och sånt. Alltså jag är inte duktig alls. Ni får det så himla bra så syns vi i en video framöver. Okej? Hej då!